Välkommen till en ny andakt. Idag så ska vi stanna upp lite grann för frihet. Och inte vilken frihet som helst, utan friheten i Kristus. Jag vill börja med att läsa bibeltexten som jag hämtar från Markus evangelium och det andra kapitlet. Markus 2 och från vers 23. Så här står det i Markus 2 och 23. En gång när det var vilodag gick Jesus och hans efterföljare genom några sädesfält. Och medan de gick ryckte hans efterföljare av ax för att äta. Några av fariseerna sa då till Jesus: "Varför gör de så där? Det är förbjudet i Moselag att skörda på vilodagen." Men Jesus svarade dem: "Har ni inte läst vad kung David och hans män gjorde en gång då Evjatar var överste präst och de blev hungriga och inte hade något att äta? David gick då in i Guds hus och åt av det speciella bröd som bara prästerna får äta, och han lät även sina män äta av den. Det var också ett brott mot lagen." Sedan sa Jesus till fariseerna: Kom ihåg att vilodagen skapades för människornas skull och inte människorna för vilodagens skull. Därför har jag, människosonen, rätt att avgöra också vad som är tillåtet på vilodagen." Ja, det skulle vara väldigt frestande för mig att stanna upp just vid vilodagen. Vilodagen. Har du en vilodag? Vet du, alla vi människor behöver en vilodag. Vi behöver en dag att koppla av och vila och göra kanske saker som vi inte gör i vårt arbetsliv eller de vanliga dagarna. Vi är stressade nutidsmänniskor och vilodagen är inget nytt påfund. Den har funnits länge och den behövs. Men jag ska inte stanna upp just vid vilodagen. Det där var en liten parentes. Utan jag vill stanna upp just vid friheten i Kristus. Frihet, det kan ju betyda mycket och olika saker. Men idag så ska vi fundera just över vad Jesus säger om friheten. Vad menar Jesus med frihet? När vi läser den här texten så kan det ju upplevas möjligtvis motsägelsefullt att en söndag med rubriken Frihet i Kristus handlar om buden. Det var ju faktiskt det jag läste. Budet om sabbaten. Men nej, det är inte motsägelsefullt. Många tror ju att buden, det förminskar och begränsar oss. Livet blir för krympt och tråkigt. Men du vet, de bud som Gud ger oss är det precis tvärtom med. De gör att vi vågar bli oss själva. De är goda vägvisare. De är vägvisare till ett verkligt mänskligt liv. Ett liv där vi människor har Jesus som förebild och kunna likna Gud i godhet och i kärlek. I Matteus evangelium, det 22 kapitlet och vers 37, så frågar lärjungarna Jesus om vilket som är det största budet. Och då svarar han: "Ja, det är: du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ och av hela ditt förstånd. Sen kommer ett som liknar det: du ska älska din nästa som dig själv." Nästa vecka kommer andakten att handla om medmänniskan. Då kommer vi in på det här igen. Men det där kallas ju för kärleksbudet. Och vi tar med oss kärleksbudet från Gud in i tanken
om vår frihet i Kristus. Vi kan fråga oss, hur fri är egentligen det vi kallar den fria viljan, frihet att välja? Ja, det är kanske en filosofisk fundering, men i alla fall, jag kan tänka mig att vi ofta nog är bundna av både egna och andra människors viljor och tankar. Vi hittar nog lite rädsla för vad vänner ska säga, familj, nära och kära, kyrkan eller arbetsplatsen. Vi vill ju så gärna vara omtyckta. Vi vill gärna passa in. Så inte ska väl jag eller du avvika från gängse tyckanden och ställningstaganden. Ja, hur fri är egentligen den fria viljan? Idag ska vi titta på vad Kristus säger om friheten. Så jag vet ju inte vad du tänker på när du hör ordet frihet. Kanske var det sommarlovet, semestern eller frihet från ansvar och förpliktelser. Kunna göra som du vill, när du vill. Det kanske är frihet. Kanske blir också den definitionen lite ytlig. Kan det vara så att våra drömmar om oberoende och självständighet faktiskt inte är detsamma som frihet? Hur viktigt är oberoende och oberoende från vad? Du har säkert hört det här uttrycket, du blir vad du äter, och då tänker du på nyttigt hårt bröd och så. Jag skulle vilja stanna upp en stund vid hur tanken kan göra oss bundna. Du blir vad du tänker. Kan det vara så? Vårt tankehus är knepigt att förstå sig på. Men kan det vara så att tanken formar också vår vilja? Jag tror det till viss del. Tanken styr ju både våra ord och våra handlingar. Jesus pekar på att vissa handlingar och motiv faktiskt berövar oss friheten. Både bokstavligt och andligt. Vi kan bli bundna i våra tankar. Vi kan bli bundna i våra känslor. Även om vi kan köpa i stort sett det som faller oss in och kanske behöver och kanske inte ens behöver det, så ja, vi är inte fria i alla fall. För att citera en känd dåtida politiker så sa han, den som är satt i skuld är inte fri. En skuld. Ja, en skuld kan ju bestå av mycket. En skuld kan bestå av pengar. Det känner vi till. En skuld kan också bestå av handlingar. Handlingar vi har gjort eller handlingar vi har avstått från att göra. Kanske förfluget ord blir en skuld. Kanske oviljan att förlåta kan vara en skuld. Vi skulle ju utifrån det resonemanget kunna dra slutsatsen att det som gör oss icke-fria faktiskt är vi själva. Men vad är då frihet? Frihet är försoning och förlåtelse. Ingen människa kan uppleva friheten, verklig frihet, utan förlåtelsens kraft i sitt liv. Förlåtelse, det handlar om att ge och också kunna ta emot. Förlåtelsen gör oss fria. På ett av våra fängelser i vårt land så tryckte man hårt på det att
internen och den som hade varit offer skulle träffas, om det var möjligt, och också kunna samtala om en viss förlåtelse. Och man upptäckte att de interner som faktiskt kunde få förlåtelse från de människor som de hade gjort illa lyckades mycket bättre i efter sitt straff än de som inte kunde få förlåtelse. Förlåtelse är ett nyckelbegrepp i vår frihet. När Petrus på pingstdagen beskriver i evangeliet det glada budskapet som ett löfte om syndernas förlåtelse genom tron på Jesus Kristus. Det var Petrus, och Jesus själv säger också: om nu sonen befriar er så blir ni verkligen fria. Petrus säger det, Jesus säger det. Vi har praktiska exempel på det. Verklig frihet, det handlar alltså inte om vad du är fri ifrån, utan mer om vad eller vem du är bunden till. Hur styr dina tankar din frihet? Behöver du bli fri från vissa tankar som binder dig? Behöver du bli fri från skuld? Vet du, Jesus är här för att ge dig förlåtelse och frihet och vägleda dig, kanske i samtal med andra människor. Låt oss be över detta. Gud, så ber jag för oss alla som kämpar med friheten och tankar. Jag ber dig att du ska hjälpa oss med din heliga ande och kunna ta emot av den frihet som du erbjuder i Jesus Kristus. Herre, hjälp oss att viska ett ja till dig, Jesus. Ja, jag vill vara fri idag, imorgon, i alla dagar i mitt liv. Hjälp mig, Herre, med det som binder och hindrar mig från att ta emot av din kärlek och din frihet. I Jesu namn. Amen. Fyll oss med din glädje.